Sista minuten till 5 minuter i Lyckshamn. Här har vi i nummer 7 på banan William Mattsson. Nummer 2, Theodor Sjöberg. Banan 3, Simon Kraft. Banan 4, Anton Lindholm. Banan 5, William Lärmål. Banan 6, Gustav Sjöberg. Banan 7, Gustav Leijsen. Banan 8, Gustav Lindholm. Först i mål, 9 och 6 har vi Jonathan Brunet.